dreams that never amount to more than their meant will play themselves out. Mycket missar i den där. Alltså... Blev det paus nu, tror du? Vad sa du? Blev det nej, paus nu? Nej, vi håller på fortfarande. Men det tyckte vi. Men ja, men det var, jag kände grej. Alltså, att det var bra. Nej, men det skets ju i när jag skulle... Jag kom på en idé, det vi kan göra.